Sådär, hjärtligt välkomna ska ni vara till förberedelser inför spelkväll på GV 5 mars. Och jag heter Mikael och det här är faktiskt en YouTube-kanal som ägnar sig helt åt Middle-earth SPG. Och heter då Middle-earth SPG Sweden. Och framför mig har jag faktiskt min Kand-armé inför spelkväll på GV. 350 poäng Kand. Och det här tycker jag är jättespännande. Inte bara för att jag äntligen har kommit igång att få ihop mina gubbar. De har legat i mina lådor under flera år. Utan här har vi en samling krigare som man inte ser ofta. De är långt ifrån klara, men de är i alla fall ihopsatta och basade. Och här har vi Kanish King in Chariot. Han har, och det här är som ballt, han har två flaggor och en riktigt cool rustning. Så när jag målat honom ska han upp där. Det som är lite speciellt, det är naturligtvis att har man vagnar med så kan de charge in i kavalleri och vad jag förstår då så puttar de omkull hästarna. Rätta mig om jag har fel. Sen har vi ju, Kanish King har ju fight 6 också. Och hans yxa, hans coola yxa, som man ser i bältet här. Den räknas som en Elven Blade. Det är lite häftigt. Vad har vi mer? Vi har ja, här är ju The Candish King då. Sen har vi en vanlig Chieftain. Och man ser det på honom eftersom han har två små piggar på sin flagga. Också en yxa, Fight 5. Också en Elven Blade. Han rider på en häst. Här är honom. Det är alltid en bra idé att stoppa upp sina hjältar på hästar. Och som ni ser så är det riktigt mongol stil på de här. Vad har vi mer? Jag kan ta bort dem. Ja, en vanlig horseman. En bow. Också snygg modell. Framåtlutad som skjuter sin båge. Och så har det som är speciellt för Kand, det är naturligtvis deras vagnar. Och här har vi en vanlig warrior. En charioteer som kommer att stå så här. Och en charioteer, vad hade den för fight? Fight 4, just det. Kan det speciella, det är människor med Fight 4. Sen har vi stommen i armén för att få upp lite body count. För att höja breakpoint. Och de är utrustade med yxor då. Fight 4, men tyvärr inga sköldar. Så jag har tre pilbågsskyttar totalt och 11 stycken Kandish Warrior. Så det här innebär ju att jag har 18 modeller totalt och breakpoint blir alltså 9. Så då måste 10 modeller dö på slagfältet för att jag ska bli broken. Jag vet inte riktigt hur kompetitiv den här armén kommer vara, men man kommer i alla fall kunna köra piercing strike om de når fram. Så lite skoj ska det bli i alla fall. Så om ni kommer till GV den 5 mars så kanske ni får spela mot den. Det hoppas jag, så får vi ihop en battle report också. När man är och spelar, då kan man ju i och för sig höra av sig till oss som brukar vara där. Gå in på antingen i Facebookgruppen eller till den nya Facebookgruppen som är koncentrerad till Stockholm, MÄSS.
Och då kan man fråga efter om någon ska dit och om någon kan låta ut en armé eller testa. Det här är scenariot från scenariopacket. Det nya scenariopacket. Och eftersom vi spelar på 2x1 bord så kan To the Death vara en bra idé. Jag tycker om att spela Hold Ground. Det funkar också bra. Och Contest of Champions. Jag tycker det är bra. Tre bra scenarier som man kan prova. Och eftersom man spelar på 350 poäng så tar det inte så lång tid att spela om man har lite fart. Sen har vi också den nationella kampanjen igång när det gäller Battle Companies. Jag ska ta på den här. Den boken ser ut så här. Och för er som inte vet vad Battle Companies är, så är det Skirmish-spel i olika scenarier, och den nationella kampanjen hittar ni, alla information hittar ni i Facebookgruppen. Då får man välja en faction och så spelar man. Det är 22 olika factions i den här boken. Upp. Här var det någonting. Det var upp till Angmar, Corsair och Umbar. Ja, här finns flera stycken. Det finns också några stycken i World Warf också. Och då följer man en speciellt schema. Man följer kampanjen som är den här. Och sen så rapporterar man in till ert lokala område. Informationsinsamlare. Om det inte finns någon där du just du bor, då kanske du ska bli det. Och tanken är att vi ska spela finalen på Lincoln den 11 maj. Och sen så får vi se vem som blir den Sverige ettan i Battle Companies. Battle Companies är ju egentligen inte någon kompetitiv sak, utan man gör ju mest för skoj. Jag ser att de i Skövde har skrivit berättelser kring vad som händer på slagfältet och så. Det är ju jätteskoj. Jag ska inte prata så mycket mer, utan fundera på att komma förbi. Kom förbi och titta, snacka, spela är också kul. Om ni har funderingar kring vad vi har gjort tidigare, så börjar det samlas en hel del videos i spellistan. Så hjärtligt välkomna till GV den 5 mars. Och jag hoppas så många som möjligt kan komma förbi och säga hej åtminstone. Så vi fyller upp spelborden. Ha det fint och ha det bra. Har ni några frågor så skicka ett messengermeddelande till mig. Så kan jag säkert svara på dem. Så sköt om er och ha det bra. Hej.